Jo, jag älskar ju idén med universitetet, att universitetet hjälper till att göra samhället bättre. Jag älskar när jag ser bra arbete, dels hos mig själv, men kanske ännu mer hos mina kollegor och hos studenterna. Och då vet jag inget bättre jobb än att jobba som dekan. Och jag vill väldigt gärna bidra till att förbättra alla aspekter inom universitetet men också ut mot samhället. Det gäller för forskare, studenter, alla medarbetare och utåt i samhället. Det absolut viktigaste vi har att göra, det är att förbereda oss för framtiden. Vi ska inte ängsligt följa med trender, men vi ska förbereda oss för dem och se till att vi är framgångsrika framöver. I det här ligger bland annat att vi ska samverka intensivt med det omgivande samhället, till exempel i projektet Forum Medicum. Det är otroligt viktigt att vi ser till att det inte bara blir ett hus, men också att vi får en kulturförändring till stånd. En viktig del där är att vi måste samverka ännu bättre med sjukvården än vi gör idag. Och det tillhör ju de saker som jag ser som väldigt angelägna, att vi har bra samarbete och kontakter med sjukvården. Där har vi många av våra utbildningar, men vi har också en väldigt stor del av vår forskning. Jag ser också som det är oerhört angeläget att titta på forskarutbildning, på utbildning och kompetensutveckling hos alla våra medarbetare och att kunna ha ett sätt att arbeta som är effektivt på alla sätt. Jag tror en av våra viktigaste egenskaper är att vi kan arbeta hårt och mycket, och det tror jag att vi båda två är villiga att göra. Annars hade vi inte accepterat uppdraget. Och mycket arbete kommer det att bli framöver. Och det gäller att prioritera rätt och att också satsa på att ha en överblick över den verksamhet som finns inom fakulteten. Fakulteten är väldigt stor och väldigt spridd, och därmed kommer vi att behöva börja egentligen med att lära oss väldigt mycket. Jag håller med precis som det Kristina sa. Det kommer vara hårt arbete. Vi kommer få anstränga oss för att behålla den strategiska kompassen så vi inte fastnar i de vardagliga göromålen. Något annat som är viktigt är att vi uppfattas som konsekventa. Det är svårt att vara absolut rättvis, men det är viktigt att det finns ett system i vad vi har för oss. För att vi ska nå dit så måste vi lyssna mycket på våra kollegor och förstå dem på djupet. Förhoppningsvis så kommer det inte märkas att man blir ledd överhuvudtaget. Lägger man för mycket märke till vårt ledarskap så är det något som skaver. Däremot hoppas jag att alla kollegor kommer att känna att det händer väldigt mycket bra, att det görs mycket viktiga saker vid vår fakultet och att man helt enkelt trivs på arbetet. Jag kan bara instämma i detta. Vi hoppas också att vi genom att dela på en del av uppgifterna också kompletterar varandra. Vi har personligheter som har likheter, men också tydliga olikheter. Erik har betydligt större kontaktnät ut i världen och inom svensk forskning i som bredd. Och jag kanske är mera den som har haft en bakgrund i att se hur fakulteten och grundarbete fungerar. Och van att gillar att organisera. Ja, jag kan bara understryka det här. Kristina är en organisatör av rang och har stor erfarenhet av allt det administrativa arbete som också hör till en sån här position och som är otroligt viktigt. Men man förväntar sig att det bara ska fungera ungefär som vatten i kranen. Vi har samma grundsyn, vi har samma idealbild av hur en fakultet ska vara. Annars hade det varit väldigt svårt att jobba ihop. Vi har samma karta, men jag skulle säga att den är målad i olika färger.